Hej där! Välkommen ut till Trollskogen. Eller ska vi säga avgrunden. Vi står och blickar ner här. Från ett stup nästan faktiskt. För jag är ju uppe på ett berg. Som jag tidigare har besökt faktiskt. Vid ett flertal tillfällen. Och är ju helt klart värt en repris. Här är det ju väldigt fint faktiskt. Och här borta i fjärran, där borta vid det där bergsmassivet mitt i bilden ligger Säter faktiskt. Så då vet ni ju lite närmare var vi befinner oss faktiskt. Mm. Jag är faktiskt ute med mitt lättviktstält faktiskt. Är jag. För det är ju lite strapatsrikt att ta sig hit faktiskt. Är det. Här är mina fyrbenta vänner. Ligger och gnager på en pinne här. Jo, de är med som vanligt. Såklart. Och jag har med mig då. Ja, de här sedvanliga. Ryttlarna. Tog faktiskt med min jägarpanna idag och har kört den på det här Optimus Crux-köket. Det fungerar väldigt fint faktiskt. Inte världens mest stabila konstellation, det ska ju sägas, men fungerar faktiskt om man är lite om sig så att säga. Så det fungerar faktiskt. Jo då, jag är ju ute med lättviktstältet där och det är onsdag den 23 juli idag. Väldigt hett har det varit, uppemot 30 grader faktiskt. Men till min förvåning så kom det en riktig störtskur här. Klockan är ju närmare 8 på kvällen nu, så det var ungefär ett par timmar sedan. Så nu kom en riktig skur faktiskt. Vi fick snabbt skynda oss in i tältet här för att inte bli genomvåta. Det här är ju då ett Wild Country Zephyrus 2 heter det här tältet faktiskt. Och det är ju betydligt mindre och lättare än mitt Hilleberg Namach. Det här väger ungefär 1,7 kilo det här. Medan mitt Hilleberg tält väger väl 3,8 tror jag. Så det är en viss skillnad. Men det här passar ju väldigt bra när det är... Ja, som här uppe är det ju väldigt klippigt och knöligt rent ut sagt. Alltså, och det finns inte så många fläckar där man kan få upp tältet. Och där det är hyggligt plant i alla fall och man kan få till det då. Men då är det ju faktiskt en fördel att ha ett litet mindre tält faktiskt. Och även är det ju ganska tungt att knalla upp hit. Alltså det tar 1,5 timme att gå hit också. Och det är ju riktigt brant utför och riktigt slingrigt att ta sig hit. Så det har sina fördelar. Det är ett väldigt bra tält tycker jag faktiskt. Med god ventilation faktiskt och innetält och så. Det är ju det blir väldigt trångt kan jag säga när man kör två hundar och mig själv i det här. Men det går, det gör det. Absolut. Det är ju tvåmanstält det här, men man kan säga att det är ett rymligt enmanstält. Och det brukar ju faktiskt vara så med de här tälten. Att ska man köra in två pers i det här, ja, då blir det väldigt intimt, det kan man nog säga, utan vidare. Men återigen, ett väldigt schysst tält faktiskt. Det tycker jag absolut. Mm. Nej, det har ju varit väldigt fint väder då, så då fick man ju passa på, så att säga. Och komma ut i det gröna. Och det är ju helt klart ska jag säga, mödan värt att ta sig upp hit faktiskt. För det är ju otroligt vackert här. Det har jag ju sagt tidigare faktiskt. Så är det. Mm. Och det är så att jag ska ut igen om några dagar. Om vädret så tillåter. Men då ska jag faktiskt köra en liten tältning nere vid en av de här små sjöarna här nere som vi kan skymta där borta. Och det här är ju ett väldigt långsträckt
sjösystem hela vägen faktiskt. Men där ska jag köra en tältning vid någon lämplig strandbit faktiskt. För att få lite omväxling på det hela då. Annars så är det här väldigt fint här uppe och det är ju aldrig något folk här att tala om alltså. Och här, ja, det är 100% lugn och ro alltså, verkligen. Och riktigt, riktigt vackert alltså. Men det finns faktiskt spår av människor här, märkte jag faktiskt. Bara för, ja, lite tidigare här på kvällen. Det finns en mängd olika initialer på den här gamla torrrakan faktiskt. Sen förr tillbaka. Folk som har ristat in sina namn och initialer och... ja, allt vad det nu är för någonting. Och det här, det är ju en riktig gammal torrraka alltså. Den saken är klar. Jo, alltså att det finns ju spår av andra naturälskare faktiskt som har varit här på visit. Men det är ju så att jag är ju några kilometer från Långshyttan då. Och det har ju liksom väldigt många andra såna gamla bruksorter tappat en väldigt stor del av befolkningen. Det bor bara hälften så många i Långshyttan nu mot för, ja, 40 år sedan kan man säga. Så det har ju tappat ungefär halva befolkningsunderlaget. Så är det faktiskt. Men med det så får jag faktiskt tacka för att ni tog del av den här lilla filmen. Och fler filmer kommer faktiskt framöver här. Vi säger så. Ha det så skönt. Hej så länge.